Jag har aldrig slutat tänka på dem. Rasisterna jag växte upp med. Jag tillhörde de som sa emot. Jag ville stoppa rasismen. Och jag fick beröm. Det sades att jag var duktig. Snart hade mitt engagemang gett mig en karriär. Jag blev riksdagsledamot. Och sen samhällsreporter. Men kampen mot rasismen blev ett fiasko. Rasisterna slutade inte vara rasister. Och jag har börjat undra om jag inte haft fel hela tiden. Var det verkligen skinnskallarna som var problemet? Borde jag kanske istället ha ifrågasatt mina lärare och det de lärde ut? Eller snarare, det de inte lärde ut? Varför berättade ingen att Sverige haft en koloni i Afrika och ett handelskompani som sysslade med slavhandel? Det är en sorts nationell förnekelse, eller hur? Va? Vi är så bra, vi är så jättebra. En svensk skulle väl aldrig kunna vara inblandad i den här typen av verksamhet.